Det här är Ekvall vs Lund i Abu Dhabi. Mycket varmt välkomna hit. Härligt att ni är med oss precis som vanligt. Och härligt att det är liksom lite uppsving på den här januariturnén som vi befinner oss på efter en fantastisk seger 2-0 över Elfenbenskusten. Om ni inte visste det tidigare så är det jag som är Ekvall. Och det är jag som är Lund. Det är långa och väldigt skäggiga. Ja, och som vanligt om du gör en kameraåkning där så har vi Stasi som övervakar oss förbundet. Ja. Känner du dig trygg där, ja, vår gäst Johan Mårtensson? Ja, för vi har ju honom här. Bomben i Abu Dhabi som fortfarande rungar på den arena, jättearena vi spelade på, Johan Mårtensson. Som ju gjorde det där målet. Och hur många gånger hade du sett det i natt nu? 15-16 gånger? Ja, minst då. Det var många gånger. Det var svårt att sova igår. Var det? Ja, tycker jag. Jag kan tänka mig det. Jag såg dig i katakomberna och gick och talade i telefon. Var det folk som ringde och de andra spelarna trackade dig? Ja, jag tror aldrig min telefon har gått så varm som när jag gjorde igår. Var det agenten som bara låg på? Ja, det också. Det också. Det var många som hörde av sig och grattade och tyckte det var kul. Liksom. Ja, men herregud. Den såg vi inte komma riktigt. Den skottfinten, först såg vi inte ens dig komma in i den här truppen, för du var inte ens med i den här truppen, skulle vi säga. Nej. Utan du halkade in lite när Jakob Johansson hamnade i Grekland, helt enkelt. Nyårsdagen, var du hemma hos din syra lite lagom bakis? Ja. Ringde de? Ja. Bakis, det var rätt lugnt faktiskt på nyår. Okay. Men Tom, man är från Skövdetrakten då, det är inte lugnt på nyår. Nej, det vet man inte till. Det har man ju varit hos bröderna Larsson och i Skövde. Ja. Är det hårda bud, eller hur? Ja, jag var i Halmstad, så det var nog därför. Och där är det ändå där. Ja, men du fick i varje fall, var det Albeck som, hur är det, funkar det? Är det Albeck som ringde? Det var Albeck som ringde, var det. Och så, det var ganska kort snack. Det var bara frågor om jag var sugen på att åka iväg till Abu Dhabi. Så du stack ut och sprang direkt, eller? Ja, jag körde 3 pass där på eftermiddagen nästan. Och fram till så jag åkte nästan. Men det blir så att man blir lite, man vill träna på liksom. Ja, för det finns ett klassiskt exempel där. Jag var inte med på den januariturnén, men det var Olof när Nordin Gerzic kom ner och Sydafrika. Hade inte riktigt tränat. Nej, det var Nordin Gerzic hade inte riktigt skött försäsongen i Örebro. Han hade ju sig lite personliga problem som han också berättat om. Men han låg lite efter när de körde de BIP-testerna. Okay. Johan, det är ju inte fel att säga att du är relativt anonym. Alltså går man igenom liksom din karriär så där, trots att du har spelat allsvenskt och trots att du har varit i Holland så här, så det kanske inte alla som har 100 koll på Johan Mårtensson. Varför tror du det är så? Dels så slog jag igenom i Gais. Det kanske inte en klubb som liksom det är ingen toppklubb i Sverige. Nej. Alltså så. Det kanske om du frågar Gaisarna. Ja, det är det ju. Ja, men de, alltså, den lilla sekten på 3000. De kommer nu höra av sig till. Är de 4000? De kommer nu höra av sig till. Nej, men det är alltså rent mediamässigt så finns det ju klubbar som slår högre liksom. Och får mer rubriker om man säger så. Men sen så tror jag att det kanske är som person ganska lugn av mig liksom och behöver inte det där liksom det är utanför så mycket alltså och stå i centrum så det kanske också spelar in liksom. Om du inte vill stå i centrum så har jag ett gott råd. Inga sådana skottfinter och skott i krysset. Nej. Mot Elfenbenskusten. Då kommer du slippa det. Jag tycker det är kul alltså, men det är inget som jag liksom alltså menar med Twitter och Instagram och nej, jag letade efter det. Ja. Jag hittar inte det. Ja. Finns du på Instagram? Ja. Vad heter du där då? Martensson 6. Okej. Du lurkar lite. Men heter man Johan Mårtensson är det ju svårt. Det finns ju några. Ja, det är det. Right. Men du var ju, du slog igenom ändå i Gais Holles ju rätt dyrt och gick till Utrecht. Och jag menar, spelade ändå hyfsat regelbundet. Framförallt första säsongen spelade du ju riktigt mycket. Och sen, hur kommer det sig att det ändå inte riktigt tog fart? Ja, det är en bra fråga. Alltså det kändes ju bra där det första året där när jag fick spela mycket. Och sen andra året så åkte jag på en skada. Och laget gick väldigt bra. Så att jag fick sitta mycket på bänken där. Men sen, och tredje året så det bara lossnade inte riktigt. Liksom, jag fick inte ut det jag ville. Så det kändes väl rätt att flytta på sig för att även få något nytt liksom. Och då gick du till
om man ska vara ärlig, så var det ju ändå lite av en krisklubb du kom till i somras. Helsingborgs IF kanske pikat lite för några år sedan. Och var det det som bjöds? Liksom? Det var de som var mest konkreta liksom, och mest sugna på att ha mig. Liksom, ja, jag fick kände att jag hade störst förtroende för den klubben, och det var de som var mest konkreta. Annars var det lite slöintressen liksom. Men det kändes bra liksom. Jag tänkte att jag skulle få en stor roll där och spela mycket speltid. Är det lite jobbigt när man sitter i den? Jag menar, kontraktet går ut mot rest och det kanske inte kryllar av anbud eftersom karriären ändå gått. Är det en liten jobbig tid? Jag hade liksom kanske väntat mig att jag hade lite mer, i och med att jag ändå hade spelat många matcher liksom. Det var inte så att jag var på bänken i tre säsonger, utan jag fick chansen liksom även där och men som sagt, jag var nöjd. Men det är ju lite det du är inne på, att du har trots alltså hyggliga framgångar ändå, för man kommer ändå säga liksom på kort tid, du har liksom gått lite under radarn. Eller det är ju så att det har varit svenska tidningar på plats där och bevakat din proffskarriär i Holland, som kanske ger andra proffs som spelat färre matcher i andra lag utomlands och så vidare. Förstår du vad jag menar? Alltså det är inte liksom, det är inte John Guidetti direkt, förstår du vad jag menar? Du har gått under radarn där, lite anonym eller något vis. Men det blir nog ändring på det nu. Ja. Vad tror du? Det är möjligt nu när agenterna börjar ringa och så. Ja. Henrik Larsson har hört av sig, din nya manager. Nej, det är en signal. Den får du läsa in. Får jag fråga, när Henke liksom kliver in i en, när vi sitter samlade och sådär spelare, och det är Henrik Larsson, är det skillnad då än om någon annan skulle göra det, känner du? Finns det någon aura där? Kan du beskriva då? Svårt att beskriva. Ja. Men den bara finns där liksom. Ja. Det blir fokus på han, kan man säga. Och han har för respekt med sig, om man säger så. Det är svårt att förklara, det är det. Men är det just det att han är som gammal storspelare, att man som spelare... Jag pratade med Peter Gerhardsson som sa det liksom, att som gammal spelare när man är tränare så har man ändå någonting som inte går att ersätta, och han har ju varit på en nivå som få andra svenskar. Ja, men lite så är det. Alla vet ju vad han har gjort i sin spelarkarriär liksom. Och jag tror han får med sig mycket respekt genom den liksom. Han var ju ganska hyfsad liksom. Ja, det är kanske ingen kille som man... Nu kanske man inte gör det med någon tränare, men om det nu skulle ske så att man säger vad fan snackar om, eller hur? Det är inget man liksom säger, du faller ju helt fel. Eller? Jag tycker vi ska göra så här istället. Nej, precis. Så, nej. Han, är det lite coolt att ha en sån tränare på något vis? Ja, det är det. Alltså dels han vet ju, alltså han kan ju mycket om fotboll liksom. Och kan, i och med att han har spelat i de klubbarna han har gjort så kan han ju mycket om fotboll liksom. Och kan... ge en tips om man blir man bättre fotbollsspelare. Han pratade själv i Helsingborgs Dagblad om att han då inte åkte hit, men och han tyckte egentligen ville han ju ha er hemma, men han förstod att man får ställa upp svensk fotboll. Så pratade han ju mycket om det här att ta chansen när man får den, att man kanske inte får så många landslagschanser, och det kan man väl säga att du gjorde. Jag menar, Erik Hamrén pratade ju redan innan matchen att en spelare som hade imponerat på honom som han inte kände var just Hur kändes det? För jag antar att du tog del av det uttalet. Ja, jag läste det. Ja, det var jättekul. Alltså, det har känts, som jag sa i intervjuerna igår, det känns bra. Sen jag började träna här i Helsingborg i onsdag, så drog igång med dem. Liksom, och det känns som man har fortsatt in och tagit med det in här i landslaget. Liksom, jag har bara försökt att visa upp mig liksom, och försöka göra det jag är bra på. Om du ser på det riktiga landslaget, jag menar, Rasmus Elm har ju försvunnit, Anders Svensson har ju lagt av. Det är ju några Kim Källström, Albin Ekdal, Pontus Wernbloom och liknande. Känner du att jag kan vara med? Ja, men det alltså, man måste ju tro på sig själv liksom, och får jag rätt, är jag i form liksom, så tycker jag att jag kan vara med och konkurrera i alla fall. Sen är det ett stort steg upp mot den här turnén och sen komma med i riktiga landslaget. Ja. Alltså. Men
Fast man kan inte bara hålla på och säga så hela tiden. Jag håller med dig lite grann. Alltså, antingen så går man för det och så gör man inte så här. Det är så långt kvar. Och så här. Så att, gick de för 100? Yahya Touré och kompen? Kändes inte så. Det kändes ganska lojt bra. Alltså, sen gjorde vi det bra liksom, och de fick ja, jag tyckte inte det hände så mycket liksom. Det var inte så högt tempo och vi hade egentligen inte så jättestora problem att försvara oss. Men jag vet inte. Hur såg det ut på sidan? Nej, jag tyckte de verkade lite irriterade. De gnällde ju lite på varandra och så. Mm. Och förbundskaptenen verkade ju inte vara jättenöjd, om man säger så. Sen är det ju så svårt att bedöma. De var väldigt ovana, framförallt i det här landslaget, och möta ett lag som stod så lågt och spelades organiserat. Och sen så tror jag dessutom att, för då har vi ju sett vårt Sverige i genrep. Alltså det är klart att man tar inte i 100 för att man vet att det är en match från 5-6 dagar som är viktiga, och man springer omkring här och sen så, ja. Lite. Men det är klart att jag tycker man kan skita i det också. Ni mötte ett skitbra lag, fantastiska spelare som har spelat på fantastisk nivå, och ni vann matchen. Jag menar, ja, och många av dem är mitt i säsong dessutom. Ja, jag menar, man kan inte göra mer än att vinna. Och vi gör inte, eller vi känner inte varandra heller liksom, så. Nej. Så det var jäkligt starkt. Nej, men alltså, no offense, men vi spelade med mittfält från av Oskar Levicka, Johan Mårtensson och Marcus Rodén. Mot Yahya Touré och company. Målade upp det på en vägg innan. Det är inte så många som tror att det ska bli. Nej, de flesta, det, sociala medier, när man fick reaktioner, blev slakt. Och det blev liksom, alla trodde ju liksom att det här blev 3-4-0 till Elfenbenskusten. Ja. Du har ju varit i Holland i några år. Och det är ju lite speciellt. Om man kan sina holländare. Det är ju världsmästare på alla håll och kanter. Och därför tänkte jag att din lista då skulle handla om de tre mest underliga saker med holländare. Mm. Är du beredd? Mm. På tredje plats. Nummer tre. När man flyttar i Holland så tar man med sig golvet. Ja, det vet jag. Marcus Berg berättade det för mig. Det är helt stört, men det är. Rycker man upp hela golvet? Ja, man rycker upp hela golvet. Men det är liksom. Det är inte säkert att du får in det golvet i nästa lägenhet. Nej. Vad gör du då med det? Kasta alltså? Jag gav upp det, tror jag. Försökte sälja det liksom till. Jag tror att Marcus Berg tog över någons lägenhet i Kroningen. Jag glömde inte vem det var. Då frågade jag hans marketan. Vill du köpa golvet? Jag bara köpa golvet. Ja, för annars så tar man upp det. Det är bara betong kvar. Och då ska du lägga in det golvet. För den andra lägenheten så heter det. Ja, det är helt sjukt. Det är faktiskt lite sjukt. Ja. Men det är alltså då bara på tredje plats. Ja, de. Det mest underliga saker med holländare som man upplever man är fotbollskors och på andra plats. Maten. Jag kan säga en frukost bestod av vitt bröd, Nutella och sen strössel som de har på glass på Nutellan. Ja, det låter inte helt. Och ändå är de så jävla bra i fotboll. Ja, det var. Tänk om de skulle byta kost då. Det är ju en tur de ligger där. Det här, Lund kör ju inte sånt vitt bröd och sånt. Han äter en massa juice och sånt. Det är som skri också. Aldrig vitt bröd. Det är den enda regeln. Då ska du inte bo i Holland. Nej, det tänker jag inte göra heller. Ja, och på på första plats. Ja, det är matten och ekvall. På listan över de mest underliga sakerna med holländare, åtminstone när man är fotbollsproffs här. Nej, men att de är, som du sa, de är experter liksom. Ja. Alltså, det är inte, jag tror aldrig jag har varit med om att en holländare har liksom. Nej, det var mitt fel. Alltså, de är svin helt enkelt. De är stenhårda alltså. Det är, slår man en perfekt passning men de tar emot den illa. Nej, men den var inte bra av dig liksom. Var lite för hård. Ja, exakt. Så det är alltid något liksom som. Jag kan mina holländare. Det finns inga som kan och vet bäst. Nej. Hela där. Och detta är ett land, ett plats, litet jäkla land där de sitter och, eller hur Rasta, sitter och röker på. Ja, de röker på. Och åker lite skridskor då. Men det är kanske det som kompenserar för det vita brödet. Det är kanske någon kemisk reaktion. Hängde du på coffee shop i Otus? Nej. Det gjorde jag inte. Han är ju, vi hade ju tidigare Emil Kraft här. Ja, som bor på en herrgård, eller en fin gård. Inte en herrgård, men en fin gård. I Småland, på Bystan. Mitt på Bystan. Men du har ju nosat upp. Ja, du är ju också bonny. Ja, jag är bonny.
i själen. Ja. Där ute Skaraslätten, är det ja. Det? Ja. Ligger alltså... Pat Carlson country. Ja, inte riktigt, inte riktigt. Det är några miler ifrån, men jag är lite pick-up bilar och... Det är mycket epa-traktorer. Ja, ja, herregud. Men vadå, bodde på riktigt sen så vi talar... Nej, alltså min pappa, min farfar hade en gård med djur och hela baracken. Herrgård, fin gård eller bondgård? Nej, bondgård. Bondgård, okay. Bondgård, okay. Ja. Ja, det är bra, det är viktigt att vi fick med på det klart. Ja, och farsan var ju där och hjälpte till mycket när han var yngre liksom. Och även i vuxen ålder också, men jag fattar aldrig tycker för det är så... Jag tyckte det var roligt med djuren liksom, men inte... Men kan du mjölka en ko för han? Nej. Nej, fy fan. Nej, det kan jag inte. Det kan inte. Vara okej. Någonting med djur som du behärskar? Nej. Kan du ut med hunden? Ja, jag kan klappa. Klappa en katt? Ja, okej. På den nivån är. Så att... Nej, men uppväxt på landet är i alla fall. Utanför Ulvåkröld. Det har vi varit och spelat, va? Ja, TV-laget kan vara där med ett gäng drevkarrar över hela landet. Se upp. Lås in era fruar. Nej, vi har ju varit i Ulvåkröld. Nej, det tror jag. Okej. Åbrovallen. Nej, vi har varit på så många ställen. Så att, ja, det är så. Men vad tror du det beror på att det är så många i landslaget som kommer just från småklubbar? Jag vet Per Texas Johansson, vänsterbacken, den olyckliga i Halmstad BK. Han twittrar ju alltid ut startelvan moderklubbar. Då är det ju ofta sådana liksom småklubbar. Ja, i Sillhövda och allt vad det är nu för någonting. Det är jätte... Jag vet inte. Det är svårt att vara på alltså, varför det är så. Alltså det kanske är att man får spela A-lagsfotboll tidigt ofta när man kommer och slår igenom liksom. Och inte flytta för tidigt till en sån här storklubb där du kanske blir i mängden liksom. Så jag tror det är att jag fick spela i A-lagsfotboll när jag var 15 i division 4 då. Liksom man får en annan tuffhet liksom och, tror jag. Gubbarna på Skaraslätten, de håller inte igen. Det gör de inte. Det är full rulla. Det är både nere i vilken division då? Division 6 eller något? Division 4. Division 4 då? Ja. Men sen spelar jag i grannklubben, det är Tibro, i division 2. Och sen Skövde AIK, division 1. Talbo. Så det är liksom... jag har gått av stegen liksom. Och testat och spelat mycket av fotboll redan när jag var ung. Liksom. Ja. Så jag tror jag har hjälpt. Det är nyttigt. Det tror jag. Du är ändå lite så klassiskt fotbollshjulbent. Jaha. Det gillar jag. Ja. Det är det ju för att du själv är julbent. Ja, men det blir färre och färre julbenta spelare. Ja, det är att jag är bonde, tror jag. Jag tror jag är också lite bonde. På vilket sätt då? Ja, men inte mellan Landskrona och Malmö, du vet. Född och uppvuxen i Landskrona och sen Malmö på det. Hur orkar du? Det är inget fel med att vara bonde. Nej. Jag är ju verkligen en stadsmänniska. Så att jag fattar inte vad han har fått dig. Ja, men du är ju inte bonde. Du har ju inte ens jobbat med djur. Jag kommer från landet då. Nej, då är man inte bonde. Det är sant. Nej. Kör du epa-traktor i Helsingborg? Nej, jag körde... Vad heter det? MP5, vet du den är motorcykeln är inte. Moped. Okej. Okay. Det körde jag bara. Det var ingen. Ja, precis. Vet du det? Man fixar motorn. Ja. Trimmar den. Trimmar den? Ja, den trimmar. Det kan du där med. Du kan inte mjölka en ko, men du kan trimma en moppe. Det kan jag göra. Hur många samtal och sms fick du igår, tror du? Jag hade väl 55 sms i alla fall. Wow. Samtal, det var inte så många. Nej. Men sms'en då? Ja, de körde sms där. Alla utom Henrik Larsson hörde av sig. Man ska inte tro att man är någonting. Nej, precis. Klassiskt. Läs in den. Fötterna var gjorda. Ja. Det är väldigt viktigt. Ja. Och vems tröja fick du med dig? Min egen. Jag bytte faktiskt inte. Nej. Helt rätt! Ja. Helt rätt! Där har vi en kille. Bundestyle. Old school. Tack så mycket för att ni var med oss i Ekraf Östersund. Abu Dhabi. Vi är tillbaka igen imorgon med nya stjärnor. Alltid 12.00 fast på sajten. Och lite hänger på om Stasi/Niklas Bordell levererar spelarna i tid. Ja, kommer i tid. Idag var det... Idag var det lite så. Det var ganska mycket tveksamt. Idag var han nere på 1+. Jag är 1+, tröjan. Det kommer snart. Och när det går, det gick ju inte riktigt idag eftersom det är en speciell dag, så kör vi faktiskt live. Men vi ska då erkänna att detta är live on tape. Ja, precis. Så vi klipper inte någonting. Inga bondesitat eller sånt. Nej. Ajöken. Hej då. Ha det bra.